Ja, vi ska ha kurs i att säga nej. Och då är det ju så att säga nej är ju inte speciellt svårt. Det är bara att säga nej. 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 Eller så, va? Utan det är ju mottagaren som gör det svårt att säga nej. Och då så kör vi den första mottagaren som faktiskt kan vara den svåraste. Martyren. Då leker vi att Hallemone är. Hon är martyren. Och då säger man, frågar hon så här. Får jag komma ut? Nej, säger jag då. Nej, säger hon. Nej, du tycker inte om mig. Nej, ja det är så du tycker så. Eller sådär va. Och liksom, ja alla är elaka och dumma mot mig. Det är för att ge mig då, liksom den som säger nej, dåligt samvete. Och den är ju nästan svåra, speciellt om det är någon nära släkting. Alltså, jaha. Nej men strunta i det då. Det vill inte jag med om. Nej, jag kan väl stå här då. Det gör väl inte mig någonting. Eller om man frågar, är det okej med att ta sista kakan? Då säger martyren, ja självklart. Du tycker ändå bara att jag är tjock. Ja, så gör det som du vill. Och sen tar man sista kakan. Och vad gör martyren då? Du är elak. Och sådär. Och där gäller det att tänka så här när martyren sätter igång och gnälla och grejer så här. Det är martyrens ansvar. Har martyren sagt ja eller nej på en fråga, då får den faktiskt ta konsekvenserna av sitt handlande. Och blunda för detta, tyck synd om mig och sådär. Martyren har ansvar för sitt spel. För det är ett spel för att slippa göra saker, för att komma undan och så. Och för att få folk att tycka synd om dem. Det är det de när på. Så det var martyren. Säg nej, det gör ont i magen. Försök och tänk så fort det dåliga samvetet kom. Det är martyrens ansvar. Inte den som säger nej, utan martyrens. Så de brukar liksom, det löser sig i alla fall sen. För får inte martyren det här, tycker jag synd om. Då lämnar de dig. Då är det inte värd ett skit. De söker efter folk som tycker synd om dem och som nappar. Det gäller inte nappa. Lurar i morgonen.